Men då är vi igång. Så pass alltså. Ja, god morgon, god morgon, Conny. God morgon, god morgon. Det är fredag. Det är det. Vilken vecka. Ja, faktiskt. Faktiskt så blev den här veckan lite mer innehållsrik än förra veckan. Ja. Och förra veckan var ju inte så rolig som ur det perspektivet. Nej. Och vet du vad? Nej. Jo, jag anar. Okej. <Okay. laughs> Ja. Du, kan vi ta lite datum och sånt där, så kan vi köra introsnacket sen efteråt kan vi göra. Det är nämligen den 6 oktober 2023, det är fredag. Och som alltid på fredagar, då är det faktiskt dags för ett fredagsmys. Wow. Ja. Det här är fantastiskt. Tycker jag. Ja, men alltså det är, jag måste säga att jag tycker det är helt otroligt att få uppleva det här, det måste jag säga. Ja. Jag har traskat på den här vägen lång tid alltså. Riktigt lång tid. Det känns otroligt att få uppleva det här nu. Det måste jag säga. Och inte minst ur perspektivet av att det faktiskt inte till någon ringa del blir som vi har sagt. Men vi ska komma tillbaka till det där, vad vi menar egentligen med det här med samhälle, vilka funktioner bör upprätthållas i samhället, eller ska alla liksom sköta, göra alla saker själva? Har vi en global värld eller inte? Ja, när man kan kommunicera så här, är det liksom, ja, där måste man tänka lite på. Men som sagt, ja, allra största av tack. För definitivt. Att ni är de ni är i det här. Och ja, som ni själva märker så det infinner sig ett lugn, en slags belåtenhet. Och det verkar som att man har tänkt på väldigt många saker i det här. Och det är ju trots allt också så att vad har vi att välja på egentligen? Vi vill ju inte ha det här vi har, det är alldeles säkert. Det är alldeles säkert. Och så länge vi inte hittar några brister i vad som uttrycks komma skall, ja, då vet inte jag om det finns så mycket att bråka om egentligen. Men som nej, sagt, delar det. Ja, delar det vi sitter lite grann nu. Alltså, vi får titta vad som rullas ut åt oss. Och har vi inget att kritisera, då har vi inte det. Då får vi ta det. Mm. Ja. Det är precis som du säger alltså. Det är lite trista i det där när man vägrar så kategoriskt, och man behöver ju liksom inte dra det till den här rymdödlan Schwab liksom, men alltså den som inte har förstått vid det här laget liksom, han ser ju ut som någonting från Blixtgården liksom. Ja, och liksom, Marvel-universumet rätt då. Ja, men alltså det är ju helt otroligt med den här axeln. Ja, han är så over the top som man fan blir helt helt bestört över att folk tar den så jävla på allvar. Ja. Det kan bara vara gjort med ett enda syfte. Mm. Det är för att folk ska börja reagera och fråga sig. Ja, men så är jag. Ja. Ja. Jag kan inte här se det på något annat sätt. Nej, det går faktiskt inte. Och som sagt, det största av tack för gåvor på Swish och på Patreon. Det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och det största av tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Det är otroligt glädjande att se den här utvecklingen nu. Mm. Det är det. Det är otroligt glädjande faktiskt. Och just det här med, ska vi ha ett samhälle eller ska vi inte ha ett samhälle? Vill man ha, vad är ett samhälle? Är det lilla byn det som... Ja, egentligen är det en icke-fråga, eftersom så fort det finns mer än en människa så har du ett samhälle. Det är bara en fråga om hur det ska fungera. Hur det ska organiseras liksom. Ja, för ett samhälle måste organiseras. Ja. Det är så bara. Hur fan ska det annars fungera? Precis. Och då måste man ha så pass mycket muskler alltså.
så att man kan freda det här på något rimligt vis. Ja, om det kommer något annat samhälle och tycker att vi ska ta över ett samhälle, då är det bra att kunna freda sig. Mm. Och själva den här grejen med krigsherrar som har haft en tendens att uppstå hela tiden i kölvattnet av de här regimskifterna som västvärlden har etablerat över hela planeten i hur länge som helst. Alltså. Man kan väl säga att modus operandi är ju ganska uppenbart för alla samtidigt. Det är ju så, det går liksom inte att missa det här nu. Jag tycker ju inte det, men ja, samtidigt människans missförmåga är oändlig vad det verkar. Men nej, jag ser inte emot det. Ja. Ja, vad ska vi säga om Zelensky som inte fick någon fredspris? Det fick tydligen inte Greta heller, det fick en iranier. Ja, det har jag faktiskt missat. Mm. Ja, okej, en iranier som fick det. Ett intressant val. Ja, men den djupa skadan finns väl så vitt det är känt även i Iran. Ja, det är ju så. Iranierna själva tror att det är religiösa muller som bestämmer. Jag är inte helt säker på att de gör faktiskt, inte alla. Va? Nej, alla gör inte det. Nej. Jag gillade ju han Ahmadinejad faktiskt. Det gjorde han. Ja. Jag tyckte han var bra. Ja, han är skägglös. Ja, skägg, kort. Det var... ja, ja, exakt. Ja, en trafo som inte hade skägg. Nästan så. Ja, han är skägglös. Och han är nog inte ute ur bilden helt och hållet där. Nej, det tror jag inte. Ja. Italienarna har mycket sump i Vesuvio. Och en hel del röta i övrigt också skulle man nog kunna säga. Ja. Vi vet ju det här med Leonardo. Samarbetet med Ericsson. Och så de har ju Vatikanen hos sig också. Och påven var ju så orolig över att satelliterna, det var ju satelliterna som skulle ta för mycket plats eller vad fan det var för hans. Ja, det är det. Ja. Ja, gudsmannen, han är ju som han är. Och han siktade i det blå. En annan som siktade i det blå var ju Storstalin här förleden igår, vad tror jag. Mm. Som skulle ha en drönarshow när han skulle inviga ett hotell i Göteborg. Och det blev fiasko. De störtade hej vad det gick de där, konstigt. Vilken otur. Men han har ju hotell i Sundsvall, gubevars. Ja, det var... Det var på andra ställen också. Nej, men hotellrummen alltså. Mm. Det är som en Hollywoodfilm liksom. Man får vara bra jävla efterbliven för att inte förstå liksom att de som håller på med sånt här och jobbar mycket för sin egen snurra vinning och äger hotell och så, att de inte skulle ha kameror och mikrofoner på rummen. Man fan tror du egentligen? Ett samhälle som är uppbyggt på hållhakar. Hallå? Ja. Ja. Fick lite gratis hållhakar där, tänkte så kan det väl inte bli ändå, va? Nej. Då skulle ju någon ha sagt något som sagt, va? Och det görs ju aldrig upp några affärer på den här. Nej, inte ens på film. Nej, inte ens på film. så du, på tal om film så här på fredagen, nu har vi, lite, vi har nästan lite julstämning här nu, du och jag. Det känns lite så, det är lite kyligare i luften, det var frost i natt. Ja, det hade vi inte här nere, men det var kyligt. Och sådär, och fast det mest, liknar ju mest kalanka på julafton idag i tidningarna tycker jag, i och för sig. Men i alla fall då, en bild på Dain ifrån Järnbergen. Dain Ironfoot in kindergarten, när man var liten, men den där grisen känner vi igen från filmen i alla fall. Som han rider på där. Det ser ut som ett ont svin. Ja, nästan ett ont svin i alla fall. Skandinavisk typ nästan, den där med järnbergen. Järn och grisar, vad fan ska man säga? Ja, det ligger lite sådär, lite talande kanske. Lite sensmoraliska delar i det här. Ligger en ära av Norden över det. Ja. Det ser nästan lite vikingsk ut, va? Också, alltså. Nu kom
Jag delade i någon chatt i alla fall igår där de här filmerna från till exempel Ukraina eller Kiev och svenskarnas eller vikingarnas roll i det här. Det här med Rurik och ja, just det, ja. De här grejerna. Jo, de har ju varit där ett tag och härjat. Det är... Ja, konstigt. Det finns inget att säga om det. Ja, konstigt ja, faktiskt. Mm. De här i Sajsjön, de här goter och sånt som fanns i Europa, de här i Sajsjön ska komma från 28 eller något. Ja. Ryska ambassaden hör av sig i alla fall och talar om att Vladimir Putin har hållit tal och Ryssland har och kommer att vara en pelare eller en grundval kanske vi ska säga. Till det här nya världssystemet och man är redo att föra konstruktiva ja, ageranden och interaktioner med alla som strävar efter fred och välstånd. Men då kan man väl säga så här, då kan ju inte ett land förhandla, det måste ju vara globalistiska företag som sköter det då eftersom, eller hur menar de? Eller, ja, kanske, menar de att det är länderna som ska bestämma då? Alltså? Ja, det är svårt att få länderna. Ja, men nu ser Wallenberg... Eftersom länderna inte äger företagen så ja. Är det företagen jo, som styr med det. Jo, men är inte det konstigt det där med att ja, Gardell säger som han gör och Wallenberg säger som han gör och ja, ingen säger ju att det är riksdag och regering som bestämmer i alla fall, det är helt säkert. De är få. Båda är eniga om att amerikanska myndigheter eller det amerikanska rättssystemet kan utöva ett visst inflytande. Det är de eniga. Ja, de har ju en juridisk apparat ja. Tydligen, som Gardell så förtjänstfullt uttryckte det. Ja, lite så va. En annan som uttalar sig på andra sidan, han heter general, han heter inte general men han är inte döpt till det, men Mike Flynn alltså. Han, jag vet inte, ja, konstigt alltså, det här med revidera FBI kanske, och den där taggningen gör där då, Barack Obama, ja, är det inte intressant att Elon just har plockat upp den här tråden alltså? De här fästingarna som du begravde inuti FBI och som nu är helt synliga och fortfarande är utom kontroll. Men det här kan definitivt reformeras. Kanske man redan har börjat med det, tror du? Tror du att ja, det tror jag faktiskt. Det tror jag också faktiskt. Jag tror de till och med har låtit den här insurrection 6 januari som man anklagar Trump för. Kan det vara så att man visste att de skulle göra så där? Ja, det kan vara så. Det kan vara så, ja. Det behöver inte vara så, men det kan vara så. Det kan det vara. Ja, det går inte ut slut. Man kan säga så här, kan det egentligen vara på så jävla många andra? Så här. Det kan det inte vara, nej. Jag tror faktiskt inte det. Nej. Det är i alla fall det mest sannolika, så kan vi säga. Innan vi får bevis. Ja, så länge det bara är hemligt. Skriftligt, ja, precis. Ja. Så kan vi bara beräkna sannolikheten. Mm. Utifrån den förståelse vi har. Ja, det är märkligt det här med migrationen också. Och kanske framförallt då Sverigedemokraternas agerande. Det här helt makalöst. Vad ska jag säga egentligen? Eftergivna är väl närmaste ord som kommer till tanken. Eftergivet för en sig, ja. Ja, att inte... Det är ju svårt att påstå att de har varit aggressiva i alla fall. Ja, men de har inte med en bokstav adresserat vad det här är för någonting. Det konstiga nu alltså att när man i USA, när till och med Joe Biden bygger vidare på den här muren, och vi kommer tillbaka till det också. Ja, och det kommer fram att man... Det är barntrafficking, det är narkotikatrafficking, det är vapensmuggling, det är ja, allt dåligt man kan hitta på i princip. Inte ens då funderar Sverigedemokraterna över
kan det vara på ett liknande sätt. Om man tänker sig att det är samma instigerande krafter bakom, alltså den djupa statens gamla vanliga liga liksom, som mangrant finns bakom de här operationerna i de här respektive länderna som, ja, där migrationsrörelserna emanerar, alltså kommer ifrån. Mm. Finns det inte då kanske ytterligare någon anledning, något litet skäl att man kanske skulle fundera på, kan det vara likadant? Kan det fylla en rad olika syften och meningar med den här migrationen? Är man sverigedemokrat så uppenbarligen inte. Nej. Men de borde göra det. Absolut. Man kan tycka det. Inte ja. Det är ju märkligt. Det är alltid dumt att stanna innan tanken är dragen hela vägen. Ja, tycker jag. Faktiskt ja, alltså. Mycket, mycket märkligt. Eller inte alls. Ja. Och Sverige ger nytt militärt stöd för drygt 2 miljarder, uppger regeringen på en pressträff, och huvuddelen handlar om ammunition, säger Mikael Oscarsson, Kristdemokraterna. Regeringen ger också Försvarsmakten i uppdrag att utreda om Sverige ska donera stridsflygplanet Gripen till Ukraina. Alltså den dyraste industriprodukt som landet någonsin har skapat. Det skulle dock kunna ske först efter att Sverige ansluts till NATO. Mm. Ja, det lär ju inte ske i brofrasket. Ja, men ändå, alltså, det är ju mycket med NATO här. Ja, med anslutningen till NATO. Ja, men det vet inte vi. Och vi skulle, det kunna, gör gå med, vi inte, men... vi skulle kunna gå med där och Turkiet ur där till exempel, så... Det är ju den varianten nog. Det är ju Erdogan lär ju inte, liksom. Ja, Erdogan lär ju inte släppa in oss efter det senaste PKK-fräset. Ja, det vet man aldrig. Han kanske... ja. Ja. Det är en förutsättning att vi kommer vara NATO-anslutna innan det blir aktuellt, säger försvarsminister Pål Jonsson. Det kanske han måste lägga till i det här läget opinionsbildningsmässigt, för de flesta svenskar klarar i alla fall att räkna ut att det JAS kostar mycket pengar. Ja, det gör de. Mm, mm, mm. Men ja, skulle vi få in lite NATO-trupp här nu som hjälper till med gängvåldet? Ja. Mm. Alltså allvarligt talat så var det ju så här, Conny. Alltså, det var för dumt när vi tog upp det här först. Det är ju länge, länge sedan nu. Att gängvåldet kanske kan bli en anledning till att ja, höja beredskapen, eller alltså se till att sätta det här, den militära del som inte vi vill ha igång då, alltså att sätta den i rörelse då. Det skulle ju, ja, vi har diskuterat olika hypoteser vad som är rimligt och inte rimligt och sådär, men då var vi ganska eniga om att det här är för dumt liksom. Man kan inte liksom, alltså Sverige, de går man aldrig på liksom. Svensken går inte på liksom att, nej, men vi tar in lite väpnad trupp här och så ska vi mota småkillar i gäng liksom i förorten med det där. Men det är andra tider nu, helt enkelt. I andra tider, och ja, vi kan väl konstatera att våra bedömningar är inte alltid helt klockrena. Nej, ibland infinner ett visst mått av överskattning i det här alltså. Mm. Ja. Men så då. Ja. Och det är Fox News tar upp att Sverige vill få NATO-medlemskap för att skicka stridsflyg till Ukraina. Ja. Det är ju speciellt alltså. Förutsättningen för Sveriges potentiella leverans av jetplan till Ukraina kommer vara att vi först blir medlemmar i NATO, säger då Pål Jonsson enligt Reuters. Och ja. Ja, det är världsnyheter. Ja, någon anledning. Ja. Mm. Faktiskt. Ja. Jo, alltså, sen har vi ju, jag vet inte, det kommer sen. Vi ska ha massa övningar här i Östersjön också. Mm. Om vi lade dit här. Mm. Mm. Ryssarna är alltså där helt nöjda med det, tror jag. Nej. Nej. Men, som det är ett vackert skådespel och ja, det ska hit. Ja. Vad fan ska man säga? Ja.
om den cirkulerande penningmängden i USA nu minskar snabbare än i början på 1930-talet. Kom ihåg det där med 1930, kom ihåg den där Felix Sommar är där och de här tre sakerna som skulle inträffa innan ekonomin hade möjlighet att återhämta sig globalt. Mm. Ja, konstigt. Vi får se vem som är Kryger den här vändan då. Det kanske går igen. Det lär det göra. Det jämnar det ut sig med tiden. Det är mycket som går igen i historien, många namn och lite tilskt sådär. Ja, lite så va? Nästan. Palantiriskt. Ja, lite så kanske också. Vi får faktiskt. Ja, det är ju spännande faktiskt. Ja, jag tycker sällan det är det, men nu är det fan lite spännande. Intressant är det liksom för det mesta, men spännande. Ja, alltså det jag tycker är mest intressant kanske, det är att se vilka de här små grejerna blir nu. Alltså. Mm. Det tycker jag är speciellt. Det är det ju nu. Nu är det ju elefanttugge. Ja, men nu är det ju nyanser hela tiden alltså. Mm. Och ja. Det är otroligt alltså. Men som sagt, de har haft en annan duktig dator med i det här också. Det är alldeles säkert. Det har de nog faktiskt. Och en förutsättning för att det här ska kunna fortgå, det här teaterspelet som allting handlar om, alltså den här planen då. Mm. Och planen är alltså folkbildning, det är det här handlar om. Det handlar om att få en tillräckligt medveten befolkning så att vi kan få den förändring vi vill se i vår omvärld. Och det bästa bottnar i att vara den förändring man vill se. Ja. Det handlar alltså om att vi som individer måste utvecklas. Ja. Och ja. En grej i det här, det är ju då liksom att inte lämna så mycket handlingsfrihet i den djupa staten alltså. Och det innebär att de måste vara kvar i tron om att de faktiskt har kontroll. Annars går inte det här. Mm. Och då kommer ju den här frågan, vad gjorde Obama egentligen? Han gjorde konstiga saker i alla fall. Alltså. Det gjorde han. Ja. Han gjorde en jävligt märkliga grejer. Mm, och som jag har sagt innan, hade jag varit djupa staten så inte hade jag satt in den här skitsäcken. Nej. På den här posten. Det måste ha funnits något som var mindre skitigt. Ja. Ja. Men så blev det. Han kom in där och han gjorde konstiga saker. Mm. Och då måste människor fortfarande tro då att Klaus Schwab och Agenda 333 och allt vad det här heter. World Health Organization. Ja, bla bla bla. Och med det sagt så är jag ingen fan av de här jävla organisationerna. Men det verkar ju som folk liksom tror det ibland när man säger att det är ju bara blajan. Alltså, de tar det inte på allvar. Nej, men det är inget att ta på allvar. Mm. Det är fan gjort för att folk ska förstå att det går inte att ta på allvar. Vi gör något annat. Jag hade ju hoppats för idag. Alltså jag tänkte ju att Zelensky och Greta skulle få dela det. Men okej. Okay. Det blev väl lite väl kanske. Det var lite väl kanske. Ja. Ordentliga förhoppningar vill jag säga. Ja, alltså för andra sidan så har vi ju gått lite baklänges där med det här med talmanskapet. Det övergav ju ändå rätt tidigt där för att det hinner de inte, det verkar. Men nu håller du på att komma tillbaka där och vi får väl återkomma till det här alldeles strax också. Ja, det gör vi. Ja, faktiskt. Och vi tog ju upp då måndags eller med Jim Jordan där. Mm. Och han är högst aktuell nu. Mm. Och det kan ju för sig vara... Ja. Sådär. Så vi kommer tillbaka till det här så vi ser. Och det här med... Han var ju rolig. Han, ja,
Ja, han var ju bra alltså. Riktigt. Ja, men jo, just han var ju inte intresserad alls på förmiddagen. Sen på eftermiddagen så var han inte så. Ja. Det svänger fort nu alltså. Ja, det gör ju det. Verkligen. Och Green New Deal alltså. Med Greta och hej och hå alltså. Ja. Och inga av de här grejerna har ju fungerat med pandemier och såna här grejer. Och då ville man ju ha något krig då helst sådär. Men det är ju svårt alltså att få till ett krig i ett informationsklimat med den rörlighetsmodell vi har nu på horisontalplanet. Det är bara Lasse Bern och sådana där. Så, ja, eftersom de flesta människor faktiskt inte vill ha krig. Och, ja, men då är det svårt att få igång det. Mm. Nej, som du säger, när vi har den här informationen. Mm. Nu är det bygger på. Ja. Och tänk om det är så att de flesta militärer är vanliga människor. Och kanske... Ja, skulle det kunna vara så? Ja, jag har hört det i alla fall. Jag det var konstigt. Känner några stycken sådär i och för sig. Men, ja. Ja. Mm. Och nu ska Joe Biden bygga klart muren för det här med migrationsrörelsen och trafficking av narkotika och så vidare och så vidare och så vidare. Han ändrar sig bara helt plötsligt. Det är ju konstigt. Som sagt, vad svänger fort nu? Ja. Nu verkar det vara kastvindar som blåser upp till stormen. Ja, faktiskt. Mm. Det får man säga. Och det här med kongressen i USA. Det verkar som att man är inte säker på att alla republikaner kommer att rösta som republikaner. Nej, man är ju inte det konstigt nog. Mm. Nej, det är man är rädd för att man kanske är rädd för att de jävlarna har fri vilja. Mm, ja. Eller så är det precis tvärtom. Man kanske är rädd för att de inte har så mycket fri vilja. Ja, de kanske tänker mest på sin plånbok. Mm. Ja. Kanske har någon som har en krok i dem och drar i. Ja, det verkar ju vara som att de här karriärpolitikerna är lite lätt sådär. Ja, de har ett lättsinnigt förhållande till sanningen helt enkelt. Till andras välgång. Ja, men så kan man säga. Ja. Och många av dem där börjar väl känna att det drar lite snålt runt öronen nu alltså. Ja, det tror jag. Men har de inte fattat det förrän nu så är de ganska sent ute. Mm. Ja. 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 Jag tror många av dem har fattat det för länge sedan faktiskt. Ja, det tror jag. De är med kända namnen Pelosi och de här. Det är ju därför de har betett sig som de har gjort. Det kan man säga. Det kan man säga. Ja. Så. Man måste byta ut alla gamla politiker alltså. Mm. Och då måste man visa vad de har gjort. Hur de har betett sig. Och man kan ju inte begära liksom att det ska behöva vara som i Sundsvall när vi kommer tillbaka till det med... Vi kommer tillbaka till Sundsvall, ja. Ja, men någonstans måste det vara värst alltså. Å andra sidan så enskilda banken alltså där. Och, ja, Thiel också. Mm. I Härnösand. Jajamän. Mm. Enskilda bankens kontor, ja. Då. Ja. Och Trump, han ville ju inte bli talman. Men om det kan hjälpa landet skulle han tänka sig det, var det inte så? Jo då. Ja. Som han sa, han siktade ju på presidentposten, men ja, behövs det en kortare stund så hade han kunnat tänka sig att ställa upp som talman. Mm. Faktiskt alltså. Mm. Det är speciellt alltså. Men han ställde väl sig bakom Jordan, va? Ja, det gjorde han. Mm. Varför gör Trump som han gör då? Kan det vara för att skapa en optik, skapa en bild för att människor ska se, kunna ta till sig det de ser? Ja, det är ju antingen del så är det för att hans familj ska kunna leva loppan. Ja, precis. Som de sa så lustigt uppe i Galsa här. Ja. Mm. Ja. Som sagt, det normalt sett skulle ju aldrig demokraterna och ja, de korrupta republikanerna, de skulle ju aldrig acceptera den personen som blir talman. Ja, så det
kan ju vara så också då att man vill man ha in Jordan så ja då förordar man Trump. Man kan ju tänka sig att glädjen i demokratlägret över Donald Trump som talman den kanske, kanske inte är överväldigande. Nej, det är den ju inte. Men ja, för dem är det ju att välja mellan pest och kolor. Men hade de varit lite småta så hade de kanske satt in han som talman och hoppas på att att de inte hade tänkt sig det. Men ja, jag tror inte, det är ju kört. Om han blir en talman så har han säkert någonting han ska hitta på då. Blir han inte talman så har han säkert det om han ska hitta på då. Mm. En konstig grej som har dykt upp här sista dygnet, det är den här Judicial Watch som skriver om att Joe Biden har sparkat på sina hundar alltså. Och Judicial Watch stämmer Secret Service då för att man låter det ske. I alla fall har de begärt ut papperna på det, handlingarna alltså. Och det med hundvalpar och blinda helst också ska de vara. Jag undrar om inte det liksom är sånt där som folk i allmänhet uppfattar som en dålig egenskap och som människa. Det tror jag nog. Har du en hundjävel som liksom är rapporterat, det finns rapporter om att den har bitit Secret Service-gubbar, jag tror det var 11 gånger. Ja, kanske det. Men det ser inte bra ut i allmänhetens urban. Det är så ju bara. Men min första reaktion är att en sån jävla hund får du skjuta. Ja, de har en hund som springer runt och biter människor. Inte om du ska vistas bland människor i alla fall. Då får man ska ge fan i att sparka på den här och misshandla djur. Ja. Så är det. Misshandla djur brukar inte vara någon bra... Djur, barn och gamla, vet du. Typ. Våld mot svaga gör de flesta människor upprörda. Ja. Och med all rätt. Det är precis som det ska vara. Ja... Och den här specialutredaren David Weiss, han släpper några av åtalen mot Hunter Biden då. När Hunter förklarar sig oskyldig till det här vapenbrottet då? Ja, jag vet inte. Tyckte du såg det slank förbi honom då? Mm. Jag kollade upp det men jag tänkte, vad fan var det konstigt gjort? Så det är bättre att ta de här små grejerna än all annan skit som finns där. Men där har väl han, Jordan Peterson, en ganska bra monolog. Mm. Som går som en sån där, och undrar hur är det där möjligt än. Så vi har ju varit inne på det. Vi har varit inne på det några gånger. Ja. Kom igen nu, inte tre laptop. En vecka inne med det innehållet. Vad fan. Vilken otur för familjen Biden. Ja, eller hur alltså. Jag vet inte vad. Ja, jag vet inte. Det är udda. Det är ju konstigt alltså. Men så är det ju inte så konstigt. En fråga om perspektiv som alltid. Det är ofta så en relativ värld faktiskt. Ja. Det blir ofta en perspektivfråga. Många... Konstigt. Ja. Konstigt det här alltihopa nu alltså. Mycket som är konstigt. Jag tror det är väldigt många människor som upplever, jag vet att det är jävligt många människor som upplever att det är väldigt, väldigt konstigt nu. Mm. Och de gamla förklaringarna håller inte längre. Ja. Elon Musk skriver alltså att FBI måste reformeras bland annat. Och General Michael Flynn svarar, jag är med på det och jag vet var man ska starta. Ja, konstigt alltså. Ja, man säger det så. Ja. Så säger han. Ja, det är ju så alltså. Ja. Jaha, och man har gjort en undersökning för att veta om invånarna i Arizona märker av valfusket under mellanårsvalet 22 alltså. Anledningen till att man ställer den här frågan är att i Maricopa County blev många som ville rösta hänvisade till andra vallokaler i delstaten. Detta för att de ansvariga för valet i Maricopa County sa att det var fel på valmaskinerna. 55% av samtliga demokrater, oberoende och republikaner svarade att de blev medvetna om fusket då. Så USA har på något vis vaknat i det här nu. Det, här det får man nog lov att säga, va? Det här valfusket som vi har snackat om skulle börja slå in här nu. Jag läste
Ja, jag läste någon undersökning att det var upp mot 70% av den amerikanska befolkningen röstberättigade då, som var hyfsat övertygade om att ja, men det var nog våld för 2022 med. Ja. Så nu ser alla att, är det ja, att valen 2022 och nu inför 24 så har det varit mycket valfusk då. Och nu som förbereds alltså av demokraterna och den djupa staten. Och det i sig skapar väl en efterfråga på no, att någon så att säga lägger en välsignande hand över den där tillställningen. Mm. Faktiskt. Och vem kan det vara? Jag tror det är barnhandlaren. Ja, det tror jag också. Det tror jag också. Ja. Jo, det ser du. Ja, ja, det är ju lite sådär halv speciellt när det går så här. Men en del saker går ju fortare alltså. Då blir det mycket enklare liksom. Helt plötsligt är Donald Trump uppe för diskussion som talman liksom. Och vi tyckte ju liksom att ja, men det var ju ändå en ganska långsökt historia liksom, att det skulle gå dit hem liksom. Men då, då kan man ju säga att det är ju rätt och fel då. För det kan ju absolut vara så att meningen är då att han ska ena upp inför valet här då alltså. Mm. Under valåret. Yes. Mm. Och en del av det är väl också att visa, inte minst då den amerikanska allmänheten, för dem att så är jättebra hur systemet faktiskt funkar. Mm. Där borta med ja, ta vilka positioner som är vad och allt sånt där också. Mm. Jaha, och Ron DeSantis har ju liksom inte blivit någon stjärna där i republikanska presidentvalet, primärvalet då, så nu är det Nikki Haley på G, alltså det har ju vi i alla fall, du och jag har lagt några timmars diskussion på, garanterat några timmar faktiskt, men det är genom alla år alltså sådär, men ja, vad ska jag säga, hon är i alla fall skäligen misstänkt för att, ja, ha dubbla uppsättningar manus som vi uttrycker oss som så. Ja, faktiskt. Ja, faktiskt. Alltså. Mm. Det får man se. De jular vad de ska, helt enkelt. Ja, det kan man väl tänka sig. Ja, jag tror faktiskt. Det är inte så mycket att be för. Nej. Nej. Det är en speciell tid på den här planeten just nu. Det är alldeles helt säkert så. Och amerikanska transpersoner och prostituerade i USA kommer att få $1,200 i månaden i ett pilotprogram med ja, månads eller vad ska jag säga, vad heter det? Medborgarlön i San Francisco såklart alltså. Även personer med kriminalitet, prostituerade och illegala immigranter kommer att få ekonomiskt bistånd. Mm. Men det kommer ju naturligtvis göra genomsnittsamerikanen överlycklig. Ja, eller hur? De har ju redan, och jag kommer inte ihåg siffrorna nu exakt, gör jag inte, men ja, genomsnittsamerikanen fick strax över $1,000, jag tror. Alla de här illegala, de får över $2,000. Mm. Ja, men jag har sagt det förr, så här, jag kan inte klaga på optiken. Möjligtvis här i Sverige. Men liksom jänkarna får vad de ska ha för att vara mogna och för det som kommer. Ja, man behöver inte mogna så länge för att ta ställning till vad bra alltså, det är. Nej, liksom. Det måste vara fan övermoget där borta, känns det. Ja, men lite så. Va? Jag fattar inte riktigt hur de har vågat dra det så här långt med tanke på hur många beväpnade människor det finns där borta. Men, och trudelutten är som vanligt på väg någonstans i utförsbacken alltså. Ja, han glider på. Ja, han gör ju det alltså. Ja. Jaha, kampen mot gängvåldet stärker samarbetet mellan Säpo, Must och FRA. Och den här förvaltningsassistansens målstruktur börjar alltså träda fram i det här. Mm. Och vi undrar ju lite försynt om det kanske är så att de började då och samarbeta först nu då i söndags. Ja, jag tror de började i måndags morse. Ja, ja okej. Okay. Ja, de bestämde att de skulle göra det på söndagen och sen måndag morgon tog de igång. Ja. Faktiskt. Ja. Mm. Säpo, Must och FRA jobbar redan ihop och byter information för att veta vad som händer, säger ÖB Mikael Budén. Jaha. Jaha. Ja, då hade jag ju fel då.
Ja, jag vet. Ja, där ser man. Men han kanske menar nu den här veckan alltså. Det kan ju vara så lite svårt. Det kan vara så. Jag kan inte ha rätt. Ja. Ja, det är inte lätt att veta vad det är syfrontsmänniskor säger. Ja. Och NATOs besked är att de är redo att störta den svenska polisen. Ja, jag vet inte vad jag ska säga faktiskt. När polisen ska få stöd av NATO för att klara av sina uppgifter i hemlandet. Här. Jag vet, vad finns det att säga? Mm. Ska vi ha in NATO-trupper på det här landet? Tror jag? Kan det bli så till slut? Jag vet inte. Svårt som fan att säga. Det kan ju vara liksom reserver till exempel. Och speciellt om det här inte handlar liksom om det här med patrullverksamhet. Men det är ju lite tokigt det där att släppa ut folk med automatvapen och sådär. Det är ju lätt hänt att det blir provokationer och sen tar det hus i helvete alltså. Så det är kanske en bra idé alltså. Nej, ja. Inte helt övertygad om det, men den här idén faktiskt. Nej. Men att i allvar man söker alltså tjänster på NOA där. Mm. Eller söker folk till koordinatorstjänster och såna här grejer. Ja, NATO-koordinator eller? Ja, just det. Ja. Mm. Det där, så det är jag funderar på att söka. Ja, det är bra det. Ja, som sagt, amerikanska medier om det här talet, Annel, har du hört talet? Det har jag inte gjort faktiskt, men vi har ju en sammanfattning här nere. Ja, han säger fan är det vettiga saker, det är allt du kan säga. Ja. Han säger bland annat så här till exempel. Mänskligheten går inte mot fragmentering och blockkonfrontation, utan snarare mot synergi. Ja, synergi. Mm. Vi lever i ett globalt samhälle. Ja. Du vet det fan om det är så jävla smart att sitta på en sten och yla om att det är bara lite smart. Vi lever i det. Fan förneka inte verkligheten. Mm. Det är ingen Disney-film. Ja. Försök att etablera ett monopol är dömda att misslyckas, sa han. Och varaktig fred kommer bara när alla känner sig trygga. Att deras åsikter respekteras så att det finns balans i världen. Mm. Ja. Och det, har han fräckheten att påstå det där som folk börjar komma på, nästan alltid kommer på först, liksom det här med det är något konstigt med medias bild, uppmålade bild av Ryssland. Det är ju det här, alltså Putin säger så här då, att Ryssland är världens största land, landyta alltså per område. Alltså. Och de har inget behov av att erövra territorium från Ukraina. De har allt de behöver. Han sa också att konflikten inte är imperialistisk eller territoriell till sin natur utan är relaterad till världsordningen. Ja, vad kan det vara? Tror du han kände till det här med djupa staten? Du, jag tror han sa så här också som svar på det. Västlandet behöver alltid en fiende, vilket är nödvändigt för intern kontroll av hegemoni. Ja. Välståndet i väst uppnåddes till stor del genom rån av hela planeten och oändlig expansion. Kolonialismens era är över och kommer aldrig tillbaka. Och en speciell militäroperation syftar till att få ett slut på kriget som västvärlden har fört i 10 år. Mm. Och jag är inte så här emot det. Nej. Jag håller med honom fullständigt. Väst och jag är inte ens kommunist. Nej, inte ens. Väst har förlorat sin hegemoni och sitt eviga behov av en fiende. Men de har tappat kontakten med verkligheten. Mm. Ja. Det är ju konstigt. Nej. Nej, det är det inte. Det är... Ja, man har Reine på hjärtat så här på fredagen. Han önskar god fred här, gör han. Han har ju alltid en tendens att komma med en cliffhanger då, va? Och ja. Ja. Ja,
en riktig cliffhanger Friday alltså. Den bygger endera upp förväntan och försiktigt hopp eller ångest och oro. Här får vi lite av båda för alla alltså. Och en riktig fullkomlig cliffhanger Friday är det här nu. Och försvaret ska alltså utreda möjligheten att skicka Gripen till Ukraina. Ja, det är ju som sagt... vad ska man säga alltså? Det är man kan säga att det är en annan sak. Ja, man kan säga en annan sak här också som också är med här i hans inlägg. Här. Putins vilda tal hotar världen med kärnvapen. Jag tror det är det talet vi just... läste du, ja, precis. Ja. Mm. Men i svensk media hotar han med kärnvapen. Jag har läst något helt annat. Men jag vet inte. Sen har vi ju den här också. Nej, men du har ju varit, du har ju varit i Karlstad. Ja, ja, jag är lite planktonskådad nu. Så. Ja. Men den här är ju också bra också med inflationen väntas falla rejält närmast en mål. Vänta nu lite här. Inflationen faller, den minskar alltså. Det kommer alltså att minska med inflöde av betalningsmedel i ekonomin. Och det ska vara bra då, eller vad? Ja, det verkar väldigt dåligt med tanke på tillväxtkrav och så. Är det Björn Söder som ligger bakom de här teorierna kanske, eller? Nu var du fan delak. Ja, men han gav ju en gång uttryck för att han tyckte... Han har att... gjort sig förtjänt av den kommentaren. Ja, han tyckte ju att det spelar väl ingen roll hur mycket pengar det finns i ekonomin. Ja, nej. Liksom. Nej, den fungerar lika bra om det är en krona eller 50 miljoner kronor. Mm. Precis. Den snurrar på i Söders värld. Ja. Jag vet faktiskt inte. Och Sverige kommer även vidare då fortsätta med utbildning av ukrainska soldater. Vi kommer även att utbilda för minröjning. Ja, det är en katastrofal situation i Ukraina med alla dessa minor. Ja, jag vet inte. Jo, en annan, vi fortsätter med fred, med regnet så här. En annan, ryska draget bygger flottbas i ett annat land. Okej. Har USA gjort det någon gång? Nej, inte en enda. Nej, faktiskt. Sås det så mycket då, eller? Nej. Det påminner mig lite grann om det här med Huawei och Ericsson. Huawei är ett satans säkerhetsrisk över hela världen. Ja. Inte Ericsson. Nej. Det är bara... Ändå har väl inte, så vitt det är känt för mig i alla fall, så är det inte riktigt klart om Huawei har mutat många terroristorganisationer. Alltså det är ganska klart att de inte har blivit fällda för det i alla fall. Jag vet inte, det kan man säga. Nej. De kanske räknas som en terroristorganisation själva bara. I sig själva så kan det vara. De har ju troligtvis finansierat sig själva, så då är ju terroristfinansieringen klar det. Ja. Är det någon jävel som skulle klassas som en terroristorganisation så gillar det. Ja, typ Ericsson. Men alltså, och det här, det blir ju lite knöligt och det kan man ju faktiskt förstå ganska lätt, men man måste nog sätta sig in lite mer, många måste göra det, i det här med systemet, alltså det valutafinansiella systemet, hur det fungerar och såna här grejer, och den här historien bakom det här med Bank of International Settlements, alltså centralbankernas centralbank då, BIS. Mm. Ja, och kanske lära sig lite, ja, och lära sig lite om den här Stockholmsskolan där i början på 30-talet med Knut Wicksell och hans små lärjungar, Myrdal och det här gänget liksom. Och det är Heckscher och det här gänget alltså. Men Eli Heckscher då redan. Ja. Ja. Det namnet har varit med i tåg. Ja, ja. Det där är... jättespeciellt alltså, det måste man nästan känna. Man kanske ska kunna lite om den här boken alltså, att det är i Tyskland det händer och sådana här Felix Sommer där om att det var tre saker, de här, och jag har tagit upp det, det går att titta på föreläsningar om det där också. Att det går även att titta på bloggen, det stod saker där också. Ja. Det finns en sökfunktion. Ja, men det här... Men visst, absolut, föreläsningarna, det är... Guldets koppling till pundet, reformationer och det tyska banksystemet. Och vem var det som gjorde den? Ja, det var ju så. Lustigt nog samma person som var mentor åt ordföranden för BIS under lång tid. Ja. Mm.
Tänka sig. Väldigt konstigt det där. Jävla märkligt, ja. Esse non videri. Ja. Och det där var ju bra. Alltså med Vladimir Putins att han kunde hålla masken där. Alltså. Sprit och kokain och lek. Sprit och kokain och lek med handgranater låg bakom Wagnergrundarens död. Det antydde Putin i en maratonintervju på torsdagen. Sedan hotade han världen med kärnvapen. Ja. Ja, här är ju värre än buskis. Det är väl här. Alltså, man visst, det är ju fantastisk känsla liksom i bröst och allt det här nu, att det måste man säga alltså. Mm. Och, ja, det känns lite roligt. Nej, men alltså man ändå känns till lite, det skaver lite så där att när man behöver dra till så där alltså. Mm. Ja. Och nej, det är som jag sa, det är fan en bedrift av Putin tycker jag att kunna lägga fram det där utan att bara bli slut i gåpska. Jag har nog fan inte kloppat det, det tror jag inte. Jag hade aldrig kunnat så det som, säga det med seriöst ansikte. Nej, men de satt på helikoptern där och söp och knarka och så lekte de med hankar och puffade det. Så var de borta. Men inte ens ju pastorten hade försökt sig på en sån jävla förklaring på något. Alltså, iskallt. Ja. Och ja, men jag lite grann så där ändå vill man liksom, lite pinsamt börjar det bli för alla de här som tjafsar emot, tycker man. Jag tycker det i alla fall. Så att, ja, fan, kom igen nu snälla. Liksom, gör inte bort det mer. Det är bara, nej, liksom, ungefär, det blir bara en massa onödigt jobb och sopa. Bara säg liksom, det verkar jävligt dumt. Och sen vänd lite och tyst. Men, jag kommer inte att gnin något sånt. Nej. Det är ju enklare liksom att ta, va? Och jag har inget intresse att hålla på och liksom tagga folk för vad de har gjort. Alla. Fan. Ja. Nej, jag tycker att det är väl det som hindrar det mesta, misstänker jag faktiskt. De flesta människor har svårt att ändra sig för de är rädda för att de ska få ingnöjda hela tiden. Ja. Ja. Men det verkar, man ska vara ärlig också säga, så verkar den här trollmaffian då. Det är klart att det finns en hel del rena vanliga svenskar i det här också som faktiskt... Plankton. Ja, plankton, ja. Och det är alltså plankton i svamp och fyrkant. Ni måste bara slå upp den där alltså. Ja, det är bra. Han har ett svenskt sinnelag dessutom. Alltså. Även om svensken i gemen ofta är lik Patrik Sjöstjärna där alltså. Men ja. Ja, och ryssarna tänker strunta lite grann i det där med kärnvapen. Det är liksom, de flaggar lite för att höja hoten. Vänta nu, Putin hotar just hela världen med kärnvapen. Ja. Och nu så här att de tänker strunta i det. Ja, men alltså, överge avtalet om förbud mot kärnvapenprov. Ja, alltså. Man höjer ju här nu alltså. Ja, alltså det var ju också, nu ska vi se, det var i veckan som gick här nu tror jag. För Putin eller Ryssland kommer ha en kärnvapenövning för första gången nationellt. Snart. Det har de aldrig haft förut, men nu ska de ha det. Ja. Ja, alltså det är ju bara att konstatera, optiken dras mot kärnvapen. Det kommer att bli. Ja. Kärnvapentrummor. Ja, och kanske rent av en liten smäll. Och då ställer ju frågan, är det ett bra sätt? Och liksom, då blir folk rädda. Blir de rädda? Det kanske är själva poängen att de ska vara det. Ja. Det är väldigt få människor faktiskt som ändrar sig innan de faktiskt... Det verkar... och man kan säga så här. Innan de är tunga. Om de nu... exakt. Och om de nu har hållit på så här lång tid och inte varit rädda och inte kommit längre. Mm. Ja. Ja, men då så. Då, är det... då får vi se att de kommer längre. Ja, då är det fosterställning, tummen i munnen under bordet som gäller. Mm. Om man inte vill ta reson alltså. Det finns liksom inte mycket annat. Exakt. Så det finns liksom inte mycket annat. Nej. Jag önskar att jag gjorde det, men nej, jag ser inte att... Det är ungefär som med bankerna. Sen ska vi ha banker så...
Ja. Ska, eller rättare sagt, ska vi ha pengar, ska vi ha betalningsmedel, då måste vi ha bank. Ja, då jävla, måste vi, jag tyckte det var svintrevligt. Om vi inte har behövt det, ja, människan var så utvecklad så hon bara delade med sig av sitt överflöd. Fantastiskt, jag hade älskat det. Men det är inte så. Det kommer inte vara så på jävligt länge. Så på vägen dit kommer vi behöva pengar, då kommer vi behöva bank. Ja. Och vad i helvete ska vi ha 16 miljoner privata banker för då? Med pengar och sånt har ett syfte, arbetsfördelning. Ja, eller arbetsdelning. Enskild... Ja, arbetsdelning. Ja. Och... Jag begriper inte. Och då får man tillbaka på sig så här, men jag gillar inte stora internationella globala organisationer. Nej, det var ju tråkigt, för vi lever i ett globalt samhälle och samhällen behöver organiseras. Det är inget fel med globala organisationer, det är hur de sköts och syftet bakom dem. Mm. Och med transparens så är problemen ännu mindre. Sätt lite AI på detta också. Mm. Ja, men jag har sagt länge, jag håller fast vid det. Staten, vi kommer inte undan en stat, för vi måste organisera. Men den ska vara så liten att när du behöver dess tjänster så ska du fan få leta lite efter det. Den ska inte vara så stor som hela tiden håller koll på det. Det är så bra. Nej, men alltså jag gillar inte heller stora globala organisationer. Jag kopplar tillbaka till det där jag sa i onsdags då, att det dyraste eller bästa eller finaste, förnämsta, viktigaste, hur man nu väljer superlativ, men som ett samhälle kan det prestera, det är det gemensamt tagna ansvaret. Ja. Och det tas individuellt. Ja, det är ju det. Ja. Hur nu det kan komma sig. Tänk om det ändå fanns ett kollektivt ansvar. Fan vad gött det hade varit. Då hade jag kunnat lulla runt och bara göra så på kollektivt ansvar. Det hade varit trevligt. Men nu är det inte så. Ja, Slay News brukar ju vara lite upp och ner. Men de är i alla fall, de här upp och ner medierna har ju hamnat i den situationen nu. Att det går inte att göra så mycket mer än åt det ena hållet. För det andra verkar så jävla fel, va? Och nu kommer det fram att... Jävla ner. Ja. Och underlivsporslint har pressat Big Tech då och censurera amerikaner och federala domstolsregler då. Demokraternas president Joe Bidens administration har sannolikt brutit mot amerikanska folkets rättigheter till First Amendment genom att beordra Big Tech och censurera medborgarnas åsikter. Relaterat till valet 2020 har en federal domstol beslutat då. Ja, det har han troligtvis gjort faktiskt. Är det ens en fråga eller? Till och med svenskarna förstår att det finns en sur sänd. De kanske tycker den är bra, för det är ju till för att skydda dem. Det är en annan sak. Men... Ja, att censur finns ju ingen fråga. Och det finns inte bara i militärdiktaturer och Ryssland. Nej, men inte lite så. Lite så, ja. Mm. Faktiskt. Alltså. Men vad är det för jävla ledning dessutom som anser att befolkningen är så jävla hjärndöd så vi vågar inte släppa igenom motståndarnas informationspropaganda? Mm. För då suger de i sig. Har inte ni gjort ett jävligt dåligt jobb då med befolkningen? Och de är så vad är det för opinionsbildningsunderlag som ni har skapat om det är på så vis att inte befolkningen tål någon information som inte kommer från er då? Är det skitsvårt eller att begripa det? Jag menar, redan där förstår ju vem som helst vad fan det här är för någonting. Ja, man borde ju i alla fall. Jävla puckad för att inte fatta det alltså. Ja, det måste man. Och sådana finns det där. Ja, det finns ju sådana. Sen har du de som bara intellektuellt låta. De vägrar tänka på det helt enkelt. Det blir för jobbigt. Ja. Sådana finns ju gott om också. Det är inte det att de är dumma, men låt dem inte. Ja, storbanker spår alltså kraftigt fall i inflationen. Och ja, vi har alltså minskat inflöde av betalningsmedel i systemet. Mm. Ja. Mm. Och det är ju dåligt när du har ett tillväxtkrav. Mm. Och då undrar ju vän av ordning den här prisstabiliteten. Hur blir det här? Vad är det konstigt? Jag förmodar att priserna kommer gå ner nu då. Ja, man skulle ju kunna tro det. Om man är svensk. Ja. Det är lite det som är liksom kvintessensen i det här resonemanget liksom. Förr eller senare upptäcker nämligen svensken att de här prylarna verkar inte hänga upp alls. En blöt trottoar är inte ett regn.
Men en blöt trottoar kan en möjlig konsekvens. Men nu har vi sen klev bort från det, för det, det har faktiskt inte med varandra att göra nödvändigtvis, alltså så heller. Men det kan bli så. Det kan ha varandra att göra, men vad det gäller prishöjningar och inflödet av bankernas räntebelastade skulder i cirkulation efter skuldmättan, nej. Då är det inte så. Det kan inte bli och hur så. Hur var det nu borta i USA? Var försvann penningmängden eller krympte penningmängden fortare än på... Ja, det var så. Något på gång, tror du? Ja, det vet jag inte. Det är helg snart. Nej, alltså. Jag heller. Det var därför jag frågade vad du trodde. Ja. Ja, jävlar alltså. Jo, det är så. Ja, och... Ja, RT har en här. När Commander in Chief eventuellt gör ett gästspel samtidigt som Biden officiellt får ta skulden för allt skitgöra med att rensa ut den djupa staten. Ja, så kan man uttrycka saker faktiskt. Det kan man absolut göra. Ja, jag tycker det är ganska kort och kärnfullt och precis. Ja. Och Donald Trump har alltså bekräftat att han är beredd att ta klubban som talar i representanshuset på interimsbasis och fyller den mäktiga posten, besätter den mäktiga posten tills republikanska lagstiftare kan enas om partiets långsiktiga lagstiftande ledare. Ja, eller alltså talman alltså då. Och ja... Vi har ju till och med gjort det här på mysen så många gånger. Jag kan ingen ny, jag har en ny vinkel på det. Alltså, så. Nej, det är inte lätt alltså. Det finns inte oändligt med vinklar ändå. Det är lite så där alltså. Och vilken ordning de ska gå då liksom. Om Kamala ska ner först och sen ska... någon annan in och vem kan det vara liksom, med vilket syfte, hur många dinosar finns det egentligen i det här gänget liksom. Finns det något annat? Jag vet inte. Ja, de är ju lättköpta, de är lättköpta på några sätt, så det är väl inte osannolikt att de är på andra också alltså. Så kan de hålla. Ja, och ja, ett par stycken här som undrar om efter president och vicepresident är talman som har absolut makt. Det vet jag inte om man ska uttrycka det som, men vilken position hade Nancy Pelosi? Förvirrad över de här två politiska. Alltså, talmannen är som talmannen i riksdagen, han finns alltid med någonstans. Han är i representanthuset och den som leder den delen. Representanthuset alltså, så finns det en senat också. Och man kan säga så här att om vicepresidenten och presidenten inte finns på plats eller är tillgängliga, så då är det talmannen som håller i klubban liksom. Och just den här typen av konstitutionella konstfärdigheter alltså. Det sa Steve Bannon redan från början när det här projektet, folkbildningsprojektet, började. Och det var, ja, och jag känner faktiskt någon som känner Steve Bannon och sådär. Så att det är liksom en rätt så klar käpphäst och sånt om det här. Att det här blir det största folkbildningsprojektet någonsin gällande ett enskilt lands, ja, konstitutionella beskaffenhet. Och det kan man väl säga så här att redan nu är väl svensken i gemen förmodligen mer insatt i den amerikanska konstitutionen än vad det är i det här, vad vi nu ska kalla det vi har. Ett intellektuellt rättsligt moras alltså. En köckelmödding helt enkelt. Ja, det finns vissa ord alltså, man behöver aldrig ha hört dem förr, man förstår med en gång att det där är vad det är. Ja, men det är ju sån här gammalt ord alltså, man, så här, sopgrej, blandning, kompost, sopor som fanns på gårdar förr i tiden alltså. Vad ska vi säga, det här med ryska ambassaden och svensk propaganda där.
Det kan jag säga att ryska ambassaden har ju rätt. Siffrorna ljuger väl inte? De har kollat upp 100 000 artiklar. Mm. Det finns noll referenser till att en västerländsk USA-initierad då, illegal kupp genomfördes i Ukraina 2014. Mm. Och det är liksom ingen, det finns ingen i hela världen som säger emot det. Nej. Nej. Men inte en enda referens i svensk media på 100 000 artiklar. Men de behöver inte. Men det är inte propaganda. Nej. Det finns ingen censur. Psyops finns bara i Disney-filmer. Ja, faktiskt alltså. Mm. Och om de finns i verkligheten så riktas de bara mot andra befolkningar, aldrig mot den egna. Aldrig Nej, någonsin. Inte någonsin. Mm. Nej. Och Donald... men du, vet du vad? Det värsta var, jag var inne igår när han kom upp den här, det är ju på Twitter då, eller X som heter nu. Som... Mm, mm. Ambassad, jag klickade upp det och läste igenom kommentarerna där. Ja. Det här var det svenskt. Jävlar i min låda var svenskt. Ja, men frågan är liksom... Den här befolkningen. Ja, hur många bottar. Hur många bottar det är. Alltså, det ser vi ju till exempel på siffrorna på olika flöden, olika kanaler och sådär. När det är mycket bottar, då går det mycket snabbare reaktionsmässigt alltså. Men människor som annars måste läsa och lyssna, de tar ju lite mer tid på sig. Sådär. Men som sagt, det kan inte bara, och det var ganska många kommentarer, det kan inte bara vara bottar och vad ska man säga. Det var så jävla svenskt som man blir mörkrädd när man läser kommentarerna. Mm. Det är liksom bara, men Ryssland är satan själv, punkt slut. Ja. Helt otroligt alltså. Ja, det är för jävligt alltså. Det kan man också säga. Fan, min yngste sons gud, var det ryss? Oda bud. Ja. Han kommer inte få det lätt i livet. Sonen nej, alltså. Nej. En sån gud får. Det är tur han kan ljud och är duktig på ljud. Ja, jävla plax du. Faktiskt. Han är hyfsat bra på verbal ljud också. Faktiskt. Ja, det är han också. Han är fantastisk på det alltså. Ja, det är grym det han. Ja, roligt faktiskt. Ja, dolda styrande strukturer sedan gammalt Scania och Volvo tecknar militärt avtal värt flera miljarder. Och det gäller naturligtvis de här vassallstaterna Estland och Lettland avseende militära fordon. De har ju ett rättssystem som lägger grunden för goda affärer. Som är finansierat härifrån, så kan man säga. De har ett rättssystem som finansierat från Sverige. Say no more. I alla fall juristutbildningarna och grejer där. Vad ska jag säga? Ja, nej, det vet inte jag faktiskt. Det börjar bli tunnsått med argument eller vinklarna här alltså. Och andra sidan, vi vet ju vad ska jag säga. Vi lyckas ju sitta här 3 dagar i veckan och gagga. Ja, det gör vi ju så. Alltså, inte det alltså. Och som sagt, Prigozjin där, han blev full och började knarka lite och så lekte de med handgranater och sen sket det sig bit. Ja, men det är 10 fingrar upp till Gud, det var så. Ja. Johan Putin säger det, håller masken och tror fan det är sant. Ja. Det var sånt ryskt troll, så jag tror allt Putin säger. Jag tror inte Putin kan ljuga. Och Tacke Karlsson säger att det kommer ett scare event. Ja, konstigt alltså. Nej. Jo, för vi har ju sagt det längst. Då kan, måste ja, men han lyssnar ju på oss, Tacke. Det vet ju alla. Ja, han svenska påbrå kanske. Men det kan han inte ta på allvar sådär. Alltså. Men jag tror men jag skulle säga, jag vill träffa Tacke Karlsson på Gotland. Alltså. Det hade jag inte haft något emot. Nej. Jag hade väldigt gärna... Och sen ska vi leta reda på det där huset där original Tacke Karlsson växte upp eller något sånt där. Ja. Jag hade gärna träffat Tacke Karlsson. Ja. Jag tycker han verkar oerhört sympatisk och snabb i skallen. Ja, jag tycker det var kul alltså. Och som sagt, NATO är nu villiga att bistå i kampen mot gängvåldet alltså. Vi tackar NATO naturligtvis. Halleluja. Jag kan inte hjälpa liksom att det står som en eldskrift här på
vägen över den här Tall Ships Race-flaggan, Lisbon Sail 1982. Där står det någonting i eld nu alltså. Så va? Ja. Byråkratiassistans står det där. Förvaltningsrätt. Proposition 74. Ja. Ja, och då fler och fler bokstäver börjar framträda eldskrift där på ryggarna. Ja, faktiskt alltså. Ja. Och stackars Hunter Biden, eller kanske inte ens så jävla stackars honom. Eller alltså. Inte nej. Så. Nej. Ja. Vi får läsa i och gå med Hunter. Men, ja, nej, det är klart alltså. Mm. Och det här med ekonomin i Europa, gäller det här systemet BIS, alltså internationella regleringsbanken, gäller den i alla banker som vill ha mer internationella betalningssystemet, tror jag? Som jag förstår det så, ja. Ja, men det kanske gör det, va? Ja, det, som jag förstår det så BIS, det är alltså den internationella regleringsbanken. Är det där det är business? Det är den som gör regler. Är det business? Ja, business, ja, de gör business med BIS. Ja. Den här regleringsbanken, den som gör reglerna för andra banker att följa. Men är det här skitsvårt att förstå vad som är mest grundläggande? Men tänk vad konstigt egentligen att det har suttit en svensk eller en ålänning i vart fall. Ja, men finnas saker i vårt, så det är en svensk. Ja, så är det. Åland är lite mer svensk än Finland. Undrar man han kan finnas. Nej, han har suttit som sagt var länge. Och länge har vi skällt på honom och tyckt att vad helvete. Och nu är vi lite mer av åsikten av att... Att vi skulle träffas på en middag helt enkelt och diskutera igenom det här lite grann. Ja, gärna alltså. En middag med han och Tucker Carlson. Nej, det vet du fan, då blir det för fladdrigt. Du behöver skära i små delar och titta på dem. Det är kanske att ta dem bort. En ett gången liksom. Men som sagt, jag har sagt det förut så här igen. Jag tror inte alls Åsa Nisse har varit så jävla dålig på de här decennierna han har hållit på. Som sagt, det är en lång plan. Det har spelats länge. Ja. Ska man få ordning på det? Men det är ju en ganska hyfsad viktig post att ta lite kontroll över. Om du ska motverka det här över tid. Ja. Den som han hade. Ja, i kan i Basel. Ja, visst. Mm. Och även något som chef för Riksbanken i Sverige naturligtvis, det är ju trots allt den äldsta Riksbanken i världen. Det var därför alla riksbankschefer åkte hit och tacka för hans tid liksom. Hans ledning. Hans varma hand. Ja, det är alltså förra årets Nobel. Ja, den var inte dålig. Eller nej, den gick av för hacken när det gällde ekonomi. Men jag tror årets kommer fan att toppa det. Vi får läsa in. Ja, men det kan inte alltid bli bara värre hela tiden i allting. Det måste ju för fan... Ja. Ja, jag vet inte alltså. Men vi hade ju en utredning här i Sverige då som med en, jag vet inte, beställaren där var säkerhetspolisen, var jag vet inte, FOI gjorde utredningen. Säkerhetspolisen hade inte förmåga att utreda saker och så. Men de ska hjälpa NATO. Demokrati. Ja, det är kanske därför NATO ska hjälpa dem då, eller jag vet inte. Ja. Men det verkar i alla fall som att själva varpen alltså, eller väven, ja. Det verkar som den här migrationsgrejen håller på att skapa en rotlöshet i befolkningarna. Är det konstigt? Nej. Om man tänker bara lite, när det är ju naturligtvis. Kan det vara meningen rent? Jag tänkte bli så här, kan det vara tänkt så? Var det någon som tyckte att det är en bra idé, för det kan jag tjäna på? Nej, det vet inte jag. Skulle någon vara så gemen? Svårt att tro faktiskt. Skulle vara en svensk kung då kanske? Ja, det skulle vara dem då. Men å andra sidan, det är ju därför kungen, svenska kungen, inte har någon makt längre. Vet du. De var jävligt gemena. Ja. Och då menar vi inte allmängiltiga. Jävla lustigt ord det där, gemen. Ja. Ja. Verkligen. Det är fan svensk som gapar och skriker om det. Alltså gemen är elak. Mm. Men människor är gemen. Kom från gemenskapen. Svenska språket ord är värt att fundera på ibland. Kan man glömma lite på. Ja, det kan man göra. Du, belgiska säkerhetstjänsterna, ja. De är inte nöjda med Alibaba. Eventuella
risker med Alibaba. Men Börje, var inte han på Alibaba? Jo, det var han. Men han är ju inte kvar längre, så det är därför han ska kolla om det är en risk nu. Han var liksom säkerhetsgaranten. Alltså. Ja. Mm. Det kan ha varit så. Mm. Ja, det kan det ju ha varit. Mm. Ja. Men det behöver inte vara så. Och den här Napolitano då, Andrew Napolitano. Mm. En gammal domare som är nu en tv-figur här i, eller i USA. Han håller en dom som också är domare. Ja, ja. Vad heter nu, men de brukar ju vara tillsammans. Mm. Men han har ju liksom en, vad ska vi säga, stark juridisk bakgrund. Det kan vi säga. Så har jag förstått det. Ja, han, han vet ju, han brukar ju vara bra. Han är charmerande, ödmjuk och tillbakadragen, alltså när det är ämnen som han inte, när han ska intervjua till exempel Douglas McGregor, så är det liksom ingen diskussion om vem som pratar om vad, ja. Vem som kan vara och vem som leder eller dialogen i det. Han är bra som han. Ja. Och så har han gjort ett flertal jävligt bra intervjuer. Ja, det har han faktiskt gjort alltså. Ja. Och nu hävdar han då med en jävla emfas alltså att FBI är terrorister. Mm. Och det må ju vara så att det finns folk i FBI som har begått ganska så moraliskt tvivelaktiga handlingar. Det är ju helt säkert så alltså. Men samtidigt så är det ju så att det finns samtidigt en del fotfolk som, eller på lägre nivåer, kanske till och upp till mellanchefer som... Som är där för att göra en samhällsinsats. Mm. De går inte till jobbet för att främst få lön alltså. Nej, inte för att främst få lön. Nej. En lön är de tvungna att ha för så har vi byggt systemet. Men det är inte den främsta drivkraften troligtvis för många. Nej. De väljer som jag. Det bör inte vara den främsta drivkraften. Då blir det ingen bra. Och när Marcus Oskarsson går ut med att NATO kan användas för att stoppa gängvåldet. Då vet man att det ska ut i de breda lagren, den här informationen. Så är det. Ja. Ja. Ja, det är lite sådär speciellt alltså. Det är mycket sådär speciellt faktiskt. Mm. Faktiskt. Ja. Och Kajole, men jag kommer igen nu. Han är ju inte placerad för att få folk att reagera. Det är lite Klaus Schwab-varning på honom. Ja. Ja, faktiskt. Ja. Ja. Och som sagt, allting som sker mot Donald Trump har ett syfte. Och syftet är alltså att påvisa vilken rättslig grund som måste föreligga. Och ja, en mängd olika moment kring varje sån här juridisk händelse då. För att senare kunna applicera det på det. Alltså man kör såna exempel på Donald Trump nu. För att människor ska förstå när det kommer till skarpa lägen. Sen. Ja, det är ju liksom... Man kan väl säga att nu är det en liten övning. Ja, nu är det folkbildningsrepetition skulle man kunna säga. Ja, visst, absolut. Nytt, och sen blir det slut, så blir det ingenting. Sen blir det slutprov på det här, det är helt jävla säkert. Och det kommer innan november 24. Ja, så kommer det bli. Jaha, Positive Emotion and Purpose, Dr. Peterson reveals. Ja, ja, överhuvudtaget så han har en balanserad syn på tillvaron och jag gillar Peterson. Ja, det gör jag också. Sådär. Peterson är... Mm. Alltså jag har lyssnat en hel del på honom, så det är sällan jag liksom blir sådär, vad fan säger han? Nej, han har koll, tycker jag.
Också en människa kan jag tänka mig, ja, middag, ja, med en kväll. Visst, ja. Definitivt. Ja, och Donald Trump överväger att rätta sig i kongressen innan talmansvalet. Mm. Ja. Faktiskt. Mm. Ja. Ja, vi får väl se det där. Det kan ju bli oerhört dramatiskt det här alltså. Det kan det bli, men det behöver inte bli det som sagt. Då, men, Jag tror inte det sista draget i det här spelet, om vi säger så. Nej. Fram till presidentposten, det tror jag. Nej. Faktiskt inte. Nej. Och sen, jag med, det hela det här spelet som tål man, så det är ju också en del av att rensa i kongress och senaten, att vi ser hitta alla de här jävla rain och så. Du, den här höger... miljardären där, alltså Carl Hedin alltså. Mm. Han har haft okända jätteposter i Investor och Industrivärlden alltså. Och ja, vad fan ska hoppas man säga? De inte var okända för honom själv i alla fall. Nej, det lär de inte ha varit. Men, vad ska man säga? Det var han som blev dömd för jaktbrott. Ja, ja. Det är han som har massa marker där också. De har svinpest och grejer nu. Och mineraler. Han och hans mormor. Mm. Och störst skogsägare i hela Sverige är han tydligen också. Ja. Faktiskt alltså. Konstigt alltså. Ja. Mm. Men med avseende på de här bolagen han är liksom... inblandad i alltså. Ja, det är ju alltså Investor, Industrivärden, Volvo, Epiroc, Skanska, Getinge, Sandvik, Byggpartner och Al-Eima. Mm. Alltså Getinge har nästan 80%. Mm. Som tatuerare känner man till Getinge, de håller ju på med sådana här autoklaver och sånt. Jaha. Vi ser det supersnitt. Ja. Ja. Ja, men du, är inte det där lite konstigt? Jo. Borde inte han känna till massa saker som... Det är nog så, va? Mm. Han känner nog till en massa saker som han skulle kunna berätta och säga. Och det verkar, ser man han verkar inte ha gjort det, alltså. Nej, det verkar inte ha gjort. Vad tror du det beror på? Kanske det läge, tycker de. Mm. Så kan det vara. Men det kan ha många orsaker naturligtvis. Men däremot så man kan ju säga som så, han har ju fått mycket stryk nu i Sverige. Det här med jaktgrejerna och... Ja. Nästan inte. Som någon är ute efter honom. Ja. Men med avseende på det här ägarinnehavet alltså. Mm. Ja. Ja, jag vet inte, men det vill jag inte ha sett det sista av det där i alla fall. Det kan vi inte säga. Så är det. Ja. Vi har inte sett det sista av det där, det är helt säkert. Men en fantastisk marionettmiljardär. Ja, det skulle man väl kunna säga, va. Vilka är inte det i det här landet? Det kan man säga. Ja, men de som är under Wallenberg, vad är de annat än marionetter? Är de helt fri, helt självständiga och fria? Så här, kom igen nu. Mm. Wallenberg äger för fan hela handelsplatsen och de handlar med sina jävla papper. Mm. Vem är det som bestämmer? Vem kan det? Ja. Det är nog inte Carl Hedin. Nej, det är det nog inte. Nej. Och Carl Hedin vet nog om det. Det tror jag han vet faktiskt. Mm. Han har en uppfattning. Mm. Jag är ganska övertygad. Ja. Ja, och det verkar ju som företagsamheten i småbygderna, Ängelholm till exempel, bygger på att man i alla händelser inte kör by the book. Nej, alltså det är slaveri mer eller mindre. Mm. Mm. Det är vad man kallar sånt när man har liksom folk som jobbar för en. Och de inte får betalt och inte får ledigt. Det är väl slaveri. Mm. Det är bara lite tydligare där än vad det är liksom i bank eller vad säger, i samhället i stort. Och de här operationerna när man kontrollerar det här, döpt det i flis och klöver, vad lustigt.
Ja, det är lite Göteborgsstund. Ja, det är Göteborgsstund. Ja. Men så gjorde de i alla fall. Och det är alltså med den här befolkningen, det krävs kopplat till ett släggskatt att det ska ungas änden på någon. Ja, Vårdguiden 1177 ska införa en chattbot. Vad kan gå fel? Ja, vad kan gå fel egentligen? Mm. I stort sett ingenting, troligtvis. Men det blir bättre än någonsin. Det blir absolut. Dessutom står det så här, det var tydligen lite problem då ut så här alltså, men nu ska vi se här. Bla bla, ja, det har varit lite problem så här, men det är det regionala bolaget Inera som har tecknat avtalen med 10-tal regioner. Mm. De uppger att felen har åtgärdats. Ja, men då så. Jaha. Det är bara sjösatta skiten. Ja. En tredjedel tror jag av alla patienter blev fel. Ja, första, nu ska vi se. Stora brister. Ja, en av tre patienter sorterades fel av plattform 24 då. Det är alltså en tredjedel av alla patienter som ringde blev då felplacerade. Mm. Men det har de åtgärdat nu. Mm. Så då så. Ja. Ikea du? Mm. Mm. Vem jag tror kamprarna visste. Ja, jag tror kamprarna visste att han inte bestämde. Ja, det undrar Ikea-chefen. Ja, Ikea-chefen satte punkt för Kampras drömprojekt. Vi vill tillbaka till Ryssland. Älmhult. Ikea-chefen Jesper Brodin har gjort upp med arvet efter Ingvar Kamprad. Företaget har lämnat Ryssland och storsatsar på e-handel. Men vem håller i taktpinnen i Ikea-imperiet numera? Det undrar jag också, säger Jesper Brodin. Men alla materialrättsliga tillgångar i Ikea ligger ju där Inka. Inka? Inko? Ja. Inka, ja, var det. Inka tror jag det var. Ja, ja, för det kom från Ingvar Kamprad. Ja. Inka. Mm. Ja. Jodå. Vem är... Hade inte de någon strul med padelhallar och sådana grejer? Jo, så var hade det. Hade inte de pantat in en massa aktier någonstans då, sådär? Någonstans. Så var det också. Så var det också, ja. Och det var inte i katolska kyrkan? Ja, det var en katolsk troende i alla fall, tror jag. Ja, så var det, men det påstår var inte i katolska kyrkan. Påstår han i alla fall numera? Ja, då får vi väl ta han för det. Ja. Ja. Annars ljugar han, det tror jag. Ja, just det. Så kan det ju vara, ja. Mm. Undrar om han är händig med aktiebolagsrätten där, alltså. Det undrar du inte alls, det. Ja, vem är det som... Man skulle nog kunna säga att han är nog den händigaste i hela världen med svensk aktiebolag. Men så kan man ju säga. Ja, det tror jag faktiskt man kan säga utan problem. Ja. De har jag förstått det. Ja, men han hade ju sålt sitt billiga hus i alla fall nu. Såg jag också. Ja, okej. Okay. Mm. Här förleden, ja. Okay. Ja, det kanske är... Ja, det vet man inte om... Han håller på det där sättet på den nivån nu, så då kan man väl tänka att det blir, då kan det nog bli en del ont blodväckt faktiskt till och med, skulle jag säga. Och jag har förstått så har han väl inte skjutit det förr. Nej, nej, men nu är det ju, ja, det är rejält där i alla fall. Vem är, ja, det som bestämmer? Vem är det som bestämmer? Ja, det kan man fan fråga sig. Det är helt säkert alltså. Jaha, inte jag heller. Brittiskt hangarfartyg Queen Elizabeth alltså kommer lördagen den 14 oktober. Mm. Mm. Ja, vad ska man säga? Det verkar liksom ligga tiden här på något vis. Med NATO-hjälpen och kan man sådär. Säga, alltså. Ja. Ja. Och man ska veta då att Göteborg och västkusten och allt det där, det är inte obetydligt när det gäller importsammanhang i det här landet. Nej. Göteborg är trots allt... Jag tror det är Nordens största hamn faktiskt. Mm. Och sen har du Brofjorden inte långt ovanför där. Det är hyfsat stor djuphampen. Och där uppe igenom där ligger ju Lysekil och lite kemiindustrier. Mm. Mm. Ja. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det verkar ju ändå dra ihop sig rätt så ordentligt, tycker jag. Tycker jag du det? Jo, jag gör det. Ja. Ja. Jag tycker det drar ihop sig på alla håll och kanter. Och precis som du sa innan, så jag känner mig bara lugnare och lugnare. Jag bara flinar mer och mer. Mm.
Marit försöker göra sig lustig och hon ska inte ha IG i alla fall. Hon skriver så här om den här båten. Alltså, försvarsmakten får kalla in Joint Expedition Force då, eftersom det inte finns resurser att medverka i att ta ner gängkriminaliteten, så tar in ett hangarfartyg också för säkerhets skull. För att få bukt med gängkriminaliteten. Ja, men det, visst. Men det ska ju vara optik alltså. Visst. Jo, men Harry, har du problem med gängvåld? Förorten, då tar man in ett hangarfartyg. Ja, det finns liksom inget som hangarfartyg som fixar det så väl. Nej, det är faktiskt sant alltså. Ja, det är sen gammalt. Ja. Det var faktiskt därför de började bygga hangarfartyg en gång i tiden. Det var för de hade såna problem med gängvåld. Det är inte många som känner till det, men så, så är det en dold historia i världshistorien. Nej, så är det. Det är bäst jag säger att jag driver nu. Alltså, så ingen jävel tror att jag... Nej, men inte sån nu här. Jo, jag tänker vara sån för folk. Alltså, det finns människor som tar med fan med flit, gör sitt bästa för att missförstå det man säger. Vad det var. Ja, jävligt svårt att dra undan det intrycket. Vad heter det? Riksbankens Facebook-konto kapades igår. Och när man gick, man slog på Facebook då, Riksbanken. Ja, jag gjorde aldrig det. Men... Då kan man säga att det kom upp en blandad kompott alltså. Okej, okay. Det var underkläder vad jag förstod vad jag läste. Det var inte det enda. Det var inte det? Nej. Det var grönt, det var utan underkläder också eller? Det var så det var. Okej. Okay. Är det någon som står med rumpan bort? Ja, alltså det är osökt. Ja, det var ganska mycket intima grejer var det ändå. Alltså. Ja, för att vara Riksbanken. Ganska intim. Ja, precis. Det är det ju. Ja, men det är trots allt det mest grundläggande hela systembygget. Så det är intimt så vackert att bli. Ja, och många blir ju amorösa när de... Ja, ekonomiska till så är det också. Så. Helt fel var det nog inte. De primitiva drifterna. Ja. Så kan man sammanfatta det kanske. Ja. Faktiskt. Jaha, och... Ja, och flaskorna försvinner från Systembolaget. Det skiter. Och idag så var det dessutom... Idag var Norrlands guld också. Visade sig att de har haft fel alkoholhalt i dryckerna. De stod 3,5 på. Alltså, folkölen då. Ja, och så, nej, det är starköl i de där. Ja, och så var det nog att tala om mellan de här 3,5:orna då. Mellan vilka datum det där var också. Bäst före datumet. Så nu ska vi se om det köps lite Norrlands guld. På Ica alltså. Mm. Skulle kunna bli så, va? Det är inte första gången det har felpaketerats starkul i folkhusburkar. Det där känner jag igen. Jag har hört för. Det är väl något. Det kan väl vara någon som har satt i system när man ska smuggla kanske. Det skulle man kunna göra om man... Var lagd åt det hållet. Ja, eller sitt i en position där man kan arrangera det. Mm. Ja. Faktiskt. Och vet du vad? Vita husets talesman John Kirby där. Han sa att det inte finns någon indikation på att det finns utbredd korruption i Ukraina eller missbruk av USA överförd materiel. Jo, okej, då är det ju så. En svensk kanske kan tro på mig. Nej, jag är inte så svensk längre, så jag vet inte. Sådana uttalanden bör inte tolkas på något annat sätt. Eftersom Ukraina utan korruption är samma oxymoron som Biden med ett utmärkt minne. Ja. Ja. Men han är ju gammal militären där. Han är det. John Kirby, ja. Jag har väldigt svårt för att se den här John Kirby nu som verkligen tror på det han säger själv. Men däremot så kan han säkert ha varit på CIA också. Ja, frågan är väl bara om och då, han... Då, om man har varit på CIA i alla fall och gått några kurser där så har han lärt sig ljuga och stjäla. Och fuska. Ja, ja. Men han kan också vara en skådespelare nu som är satt för det. Mm.
Det ska bli så jävla tydligt det bara går. Ja, men tydligare än så här kan inte dumheterna bli. Nej. Vita husets talesman. Hela världen, till och med svenskarna säger radio. Det står till och med i västerländsk media att ett av de största problemen för Ukraina för att gå med både NATO och EU, det är deras korruption. Mm. Och där står den juken då och säger som han gör i egenskap av Vita husets talesman. Ja, och före detta amiral då. Det är också, ja, för säkerhets skull. Ja. Nej, men det kan man ju tugga i sig och tro på om man vill. Om man är som ett plankton. Ja. Eller om det är en sjöstjärna man är. Oj, en svamp. Det vet inte jag. Eller kanske det är. Ja, det är helt makalöst nu alltså. Helt jävla makalöst dock. Mm. Men så säger Sven, eller jag ska inte dumma ut till Sven, men jag var ju kort som sagt på podda lite med gubbarna. Mm, det jag såg att titta på den här. Det var ju roligt. Ja, då kommer men, det men, alltså, ja, men du vet, Peter. Ja. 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 Men han kläcker ur så att, ja men fan, familj, han, Trump blir president, så satte han sina familj på alla poster och nu lever de lopparna allihop. Ja, jag följde ju ett resonemang om det och han såg inte så mycket sämre. Men det är väl lite av det, alltså jag uppfattar det som att det är lite av den allmänna, den gemena förståelsen i det här landet. Mm. Och det gäller amerikansk. Ja, den tidigare ordföranden för EU-kommissionen meddelade Ukrainas oförmåga att gå med i Europeiska unionen. Han sa så här då, alla som har handlat med Ukraina vet att det är ett land som är korrupt på alla nivåer. Alltså han säger inte som John Kirby här. Alltså, han säger inte exakt som Kirby. Tvärtom alltså. Ja, precis 180 grader. Korrupt på alla nivåer i samhället. Trots alla ansträngningar är det oförmöget att gå med i EU och behöver storskaliga interna reformer. Det säger alltså den tidigare EU-presidenten. Och kommissionären alltså Jean-Claude Juncker. Jajamän. Ja. Och han har ju aldrig varit någon favorit, men här håller vi faktiskt nog med honom. Ja. Det enda som saknas är hans uttalande, det finns bara ett land som är värre vad det gäller korruption. Mm. Ja, det här är övrigt att hålla med. Men det sticker inte ut på samma sätt eftersom det bara finns korruption där. Det är liksom samma det är ju så, system ja, det är och så. Typsnitt på alltihopa ja. Då istället. Ja, det det är ju så. Det finns liksom ingenting att relatera till som skiljer sig. Mm. Och det är ju bara att titta, alltså. Det är ju bara att titta på det. Vi kommer dit om vi hinner då till skif upp i. Det är ju som du skriver när det gäller den härvan. Är det någon som inte är inblandad? Ja. Det är ju liksom det. Måka. Faktiskt. Och ja. Som sagt. Ja. Jag vet inte riktigt, men vi kan väl börja där, för det är ju den här jävla Jonas Walker som dyker upp där igen då. Mm. Eller Johnny Walker då. Mm. Och det här det här som, ja visst vet jag. Och jävla hävjare där att dricka. Ja, ja, det är ingen god whisky. Nej. Men det här är intressant alltså, för man har i statuterna för kommun då, och förmodligen för SCA också, och ja, idrottssponsring när det gäller idrott som går att spela på, alltså betta på, betting, kan ju vara bra att kontrollera sån idrott alltså, vinstmaximerande liksom, för det var ju med den här division 2-klubben det var matcherna, det. Ja. När det var såna helvetiska belopp som satsades på en division 2-match i Asien. Alltså matchen gick i Sverige. Ja. I division 2. Mm. Och spelandet försiggick i Asien. Och insatserna var många, många gånger större än vad ja, de där klubbarna omsätter på hela sin tid, existens liksom. Mm. Vad kan det här vara för något? Kan det vara penningtvätt tror jag? Ja, det vet jag ju inte. Nej, inte jag heller. Sundsvalls kommun har alltså gått ihop med bilbolaget SCA och MP3 för att rädda giffarna. Och med i den vevan finns såklart kommunens egen Johnny Walker. Alltså, eller i folkmun. Snart kallad för virrepinnen. Ja. Och definitionen Sundsvalls kommun går efter när de bedömer om en
förening har en ordnad ekonomi är att den inte ska befinnas på obestånd eller uppvisa ett negativt eget kapital. Det utgör riktlinjerna för vilka klubbar kommunen tecknar avtal med. När GIF Sundsvall gick mot ett minusresultat på 8 miljoner kronor valde kommunen tillsammans med några av föreningens stora sponsorer att gå in och rädda klubben. I sponsringsavtalet tecknade GIF Sundsvall tidigare år utgår vi från riktlinjerna. Det vi har gjort nu faller lite utanför. Det är en extra satsning i en särskild situation, säger John. Det där är svensk i kubik, tomme fan alltså. Det är som en kan spy när man hör det. Ja. Fast nu är det lite roligare än några förr i tiden, för nu vet man ju att det här ska nog med. Ja. Ja, men det är så svenskt. Ja. Så. Vi väger ja, vi har regler och så, men ja, när de inte passar så, längre ja. Så kan vi röka lite, för vi har ju rymd, vi är ju ändå flexibla. Ja. Vi väljer att göra en särskild insats just nu, och själen är det stora värde vi ser i GIFs breda verksamhet med ungdomar i våra bostadsområden. Varumärkesvärdet för Sundsvall, att vi tillsammans med andra stora aktörer i Sundsvall nu går in och hjälper till, är extraordinärt. Det syftar såklart till att de ska ha en stabil ekonomi nästa gång vi förhandlar. Vi har en annan sponsor till GIFarna Sundsvall. Han heter Oleg Deripaska. Det gör han. Mm. Mm. Har de haft några sponsormöten, tror du? Jag tror det, ja det gör jag. De borde ha haft det, kan man tycka. Det, ja, men det man kan ju tycka det alltså. Mm, ja, det tycker jag. Ja. Men alltså, det verkar ju gå till lite hur som helst där uppe i Calcutta, så fan. Han och Johnny Walker och de här jävla tjänstebilarna, det är ju den här katastrofen. Mm. Mm. Man säger. Eller ja, det är svenskt. Ja, det är jävligt märkligt alltså. Jo, undrar om det är så att man har liksom prioriterat det här. Var... Man får ändå säga så här, Stockholmsbyråkratin börjar ju i Stockholm någonstans. Där. Men sen då, när man då kom på att man hade ett Indien i Norrland och man förstod att rätt utnyttja det. Mm. Ja, då kom det ju, det tog ändå fart var med löjtnanten Wallenberg där. Och Enskilda banken. Och sen tog det jävla fart helt plötsligt. Mm. Jo, och då var det ju Stockholmsbyråkratier. För det var ju trots allt Axel Oxenstierna redan från början som grundade Sundsvall. Passande nog. Mm. Alltså. Mm. Ja, passande nog. Ja. Mm. Ja, men det känns som att det är någonting lurt med det där. Jag tror man har liksom så att säga, från det internationella samfund som motverkar den djupa staten. Jag tror man har prioriterat på så vis alltså. Man måste ta de här kärnpunkterna. Ska du motverka det här och komma fram till vad det är så? Ja, alltså själva kärnan är ju inte det sista stället du får sikta in där på. Nej. Och börja perforera och infiltrera. Och det, nej. Nej. Det är inte nej. Det. Det kan inte vara det. Nej, så är det ju alltså. Ja. Och brevet pekar ut Skifus vd redan 2015. Mm. Men redan 2005 hör man talas om de här grejerna. Alltså. Enligt poliskällor, ja. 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 Men ändå så går det klart alltså. Och du, fram till nu åtminstone. Ja, men det är ju gäng år. Nu är det till och med så illa så hon kärringen som skrev artikeln om mig där. När jag skulle ha föreläsning på Arlen, va? Mm. Vad han nu hette. Ja, jag kommer inte ihåg på A, tror jag. Men skitsamma. Mm. Och hon har skrivit den här artikeln. Vi är med och skriver den här artikeln också. Hon verkar ha gjort mycket dumt den där, tror jag. Ja. Hon kanske känner... Eller så förstår hon. Hon var jävligt dåligt. Ja, men kan det inte vara så här då? Att hon känner till det här brevet. För det kom ju ett brev till Sundsvalls tidning också. Mm. Ja. Och de beklagar eller förstår sig, förstår inte riktigt hur det här bara kunde försvinna, att ingen tog tag i det. Mm. Katarina, och så är det, hon heter Katarina, tror jag, förresten där. Ja. Så, ja, det borde vara lätt för mig att komma ihåg. Men vad beror det på att ingen tar tag i det här, varken på kommunen eller på Sundsvalls tidning under så lång tid? Bristande initiativförmåga kanske. Ja. Mm.
Men var kommer den ifrån så? Något som är lite intressant nu i alla fall, de får det här brevet då för ett gäng år sedan. Och nu skriver de i tidningen att du som skrev det får gärna höra av det. Om man har skrivit brev till er för ett gäng år sedan och ni bara skiter i liksom, fan, hallå eller? Då har ni visat vad ni gick för. Vem vet hur länge den här stingoperationen har pågått? Det är ingen som vet det. Men en sak kan vi vara säkra på, att någonstans måste den ha pågått längre än någon annanstans. Så är det. Det kan man, så kan man absolut säga. Ja. Och jag tror och sen är det väl lite som det här podden gjorde uppe i Karlstad här nu. Mm. Det är som sorterande. Det är inte helt säkert att djupa staten någonsin har kontrollerat inte. Ja. Och det är ju ganska länge sedan det skjutsat. Ja. Ja. Mm. Ja, det här är ju liksom mycket märkligt. Och 2007 då, poliskällan där säger 2005. 2007 händer ju någonting i Sundsvall. Mm. Då köper Oleg Deripaskas Kubal. Alltså han köper det 7, jag visste inte. Det är i samband med den ekonomiska krisen. Den som djupa staten nog gärna hade sett kraschade hela systemet. Men det gjorde den inte. Nej, vad är konstigt det där? Och den tiden som har förflutit sedan dess, den har ju inte exponerat det. Och det där, Kubal, det var väl något med Lavrov där, var det inte det? Ja, det var det. Ja. Och sen var det samma Kubal som hörde av sig till en gemensam bekant till oss. Och frågade om man ville ha maskinentreprenaden, den lilla verksamheten bara sådär. Inte genom att mutas med några tiotals miljoner till någon, utan... Just tror du inte göra det kanske? Ja. Var inte det alltså konstigt? Det var jättekonstigt. Det var det. Därför, ja, men i vanliga fall sådana jävla affärer. Det är precis som du säger. De brukar då få muta det in på. Ja, det var väl det som... För Skifo funkar ju så här. Att om man inte då motsponsrar någonting. Då fick man inga bygguppdrag i Sundsvall. Nej, det är ju så det verkar vara upplagt. Ja. Nu är det inte bevisat rättligt än att det är så, men det är väl den tesen de driver här nu. Mm. Jo, när det är så, när kulturen är så, då är det ju jävla märkligt när någon bara ringer out of the blue till någon och frågar, vill du, är du intresserad av? Men det måste vara knöligt att så att säga driva företag i Sundsvall då för Oleg Deripaska. Och om det är standardnivån så att säga. Det är nog inte så besvärligt för Oleg. För han är ju ryss och ryssar är ju opolitliga som fan och gillar. Man kan väl säga så här. Har han nu varit där sedan 2007 och kulturen är som ner där uppe när det gäller mutor och här och allt sånt där. Då har han anpassat sig till det. Och han har dokumenterat det. Mm. Så kan man och säga. Så finns det inte så mycket kvar att säga om egentligen. Man kan ju konstatera att han snodde en penna av Putin. Ja, men lite så. Och man säger då att det är jätteallvarligt alltså att det här tipset slarvades bort då, säger man på Sundsvalls tidning. Och då kommer ju den här frågan nu ovillkorligt. Nu vet vi vilka tidsrymder det här handlar om. Alltså. Mm. Det är ju liksom rätt så ordentligt med tid här. Och så händer det här nu då när omvärlden utvecklas som den gör. Och då kommer frågan alltså, vilka är det där på kommunnivå och ledande nivå i Sundsvall? Vilka är inte inblandade i det här egentligen? Ja, uppenbarligen så har ju ingen sagt något, för det har inte hänt något just nu då. Nej. Och varför har de inte sagt något? De har uppenbarligen tjänat på att inte säga någonting. Hur kommer det sig att du har tjänat på att inte säga någonting? Mm. Ja. Ja, de har ju helt enkelt blivit belönade för att säga någonting. Helt enkelt. Det är så man tjänar på något liksom. Man får belöningar av något slag. Ja, det är väl det. Och sen vad de belöningar består av. Det är ju inte sällan pengar naturligtvis. Men det kan vara andra saker också. Det kan ju vara andra saker också. Det kan vara allt ifrån liksom rena pengar till... Ja, det börjar ju med självbekräftelse faktiskt. Ja. Men det hela den vägen. Börja med en gräsklippare och sluta med en segelbåt eller villa liksom. Ja, det är väl ungefär gången liksom. Mm, så är det. Ja.
Och det, det är ju också helt givet att det är så, eftersom det här är människor som kräver att lyckan ska komma utifrån, och då krävs det mer och mer och mer. Så är det. Ja, så. Ja, konstigt alltså. Nej. Och som sagt, det är ju lite sekt nu för Ukraina med andra talmanskap och det, så det händer ingenting alltså. Nej, de verkar ju springa runt som yra höns där nu. Ja. Och det klarar jag med, det är ju också sagt sedan länge, om USA lägger ner sig stöd till Ukraina, då är det tvärsjukt för dem. Ja. Det finns inte en chans i helvetet att Europa och NATO ska kunna ersätta det stödet. Genom att man bara fetka. Mm. Och med det sagt så stödet, det amerikanska stödet till Ukraina kommer att försvinna inom en överskådlig framtid. Mm. Ja. Och då kommer det utvecklas en massa saker. Ja. Ja. Så är det. Så är det. Och ja. Erdogan, ja, han förberedde ju ett möte då för att lösa konflikten i Ukraina. Kommer det här samtidigt. Mm. I oktober här nu då i Istanbul. Ja. Och med på agendan finns då Zelenskyjs fredsplan också. Ja. Ja, du får ju ha något att mäta emot helt enkelt. Mohammed Alamoudi överväger att sälja Prim. Ja, nej men. Mm. Konstigt alltså. Och juristerna vill helst jobba på regeringskansliet, kan man tänka sig. Kanske tjänar sämst där, men man gör störst samhällshällig insats. Det är väl det som... Ja. Det värmer deras hjärta så fint att få jobba med. Bidra till allas bästa. Ja, så kan man säga. Det är nog helt otroligt vad det drar ihop sig allting och sitter kopplat nu, uppenbart alltså. Konvergerar. Ja, det kan man säga. Ja. Det kan man säga, ja. Ja. Man kan också säga att det rullar lite luta nu. Nu rullar det snart längre, nu fanns något fritt fall. Ja, faktiskt. Ja. Det är det ju. Sådär. Ja. Nyspråk, ett språk som utvecklas med syfte att begränsa individens tankeutrymme, 1984 av Orwell. Ja, alltså vill du få en befolkning och prata mindre precis, spjut deras språk. Byt ut ordet medkänsla mot empati till exempel. Samhället får inte vika en enda millimeter mot de kriminella gängen, säger Jarle Poljarevius, underrättelsechef i polisregion Mitt, i ett reportage till Expressen. Han har argumenterat för att Sverige bör införa liknande regler som i Norge, där terroristen Anders Behring Breivik dömts till det tidsbestämda straffet för tidsobestämda straffet förvaring. Ja. Det är ju konstigt alltså. Han är övertygad om att polisen har infiltrerats. Ja. Han menar alltså på allvar att det skulle kunna vara så att Investor har mutat folk inom polisen för att hålla reda på saker som kan vara svåra att hålla reda på. Ja, givet nu vilka som kontrollerar det här landet, så är det väl faktiskt det han säger. Och jag, med det, jag säger nog inte emot honom. Nej, jag inte. Absolut inte. Och sen är det här, ja, de här poliserna, så fort de pratar om organiserad brottslighet, alltså de menar oftast de här gängen och allt det här som är, de är jag för mig, jag tänker alltid på vandringen. Det är första som poppar upp i min skalle när jag hör organiserad brottslighet. SCB. Ja. Ja. Speciell ekonomisk brottslighet eller särskild ekonomisk brottslighet. Men pengar är ju vad det är. Särskild enskild brottslighet kanske. Och Thornberg vill inte fortsätta. Det kanske är därför han aldrig haft att säga till dem. Och frågan är väl, han vill han inte, kan han inte, får han inte. Det är faktiskt frågan liksom. Men ja, hur som helst, han vill inte vara med längre. Det kan vi konstatera. Varför? Det kanske kryper fram då. Men de har ju problem att hitta en ersättare tydligen. Ja, Karl-Petter Thorvaldsson stoppas från SSA-jobb i 2 veckor också.
Han ska stoppas överhuvudtaget, ja, tycker jag. Så han gick för länge sedan. Tror du det retade upp någon? Kanske. Ja. Man vet inte. Nej, det gör man inte. Mm. Men man kanske lär märka det i så fall över tid. Mm. Vad man däremot vet, det är att det är fredag. Och nu har vi haft fredagsmys. Och ni ska ha det allra största av tack för allt ni har gjort och allt ni gör och allt ni kommer att göra. Det här är... Det här tack också för att ni inte vill vara plankton i det här, ja, samhällshavet. Ja, men så kan man säga. Mm. Så kan man säga. Med det sagt, så utan plankton finns det inget annat sen heller. Nej, så är det också. Det ska man inte glömma. Så är det också. Fantastiskt. Ja, tack, ja, ska ni ha. Och så med det så önskar vi väl er en väldigt trevlig helg, och så hörs vi allra senast på måndag. Mm. Ja. Okay. Det var det hela. Mm. Trevlig helg. Ha det. Hej.